Hej och välkommen till 20 december. Nu ska jag öppna kalendern. Så, let's go. Okej, det var 2 choklader i den 20. Så tror jag att jag bara fortsätter på den dagen här. Okej, Victoria. Victoria. I need you. Fant jeg deg? Har jeg sendt en venneforspørsel? Eller må jeg lete etter deg enda mer? Det ligger minus over 44. Det ser jeg skyld ikke. Så kommer jeg mot minus og tar minus. Brevet. Oi.